Nu är det 100 meter till start. Jag lämnar startbilen fältet. Ganska jämn inledning, ett Oxology Movie, två Bangman, tre Brian Ås. Det är nummer tre Brian Ås som är väldigt fick från början. Utmanar nummer två Bangman, lyckas också överta täten här runt den första kurvan. Tre Brian Ås till täten, då galopperar nummer två Bangman. Galopp för favoriten. Det är tre Brian Ås som leder, fyra No Time To Chill är det som följer närmast. Ut i tredje spår har man sju Amarillo som är invändigt om sig. Nummer fem Investor GT som är under avancemang i andra spår. Längre ner i andra spår, nummer tre Paul November. Vi har i rygg på ledaren nummer fyra No Time To Chill. Vi kommer till 500 meters passering, då stannar klockan på 1.09,8. Fett inledning i V65.1 alltså, med nummer tre Brian Ås i täten. Fem Investor GT är snett på utsidan. Andra ytter, sju Amarillos. Ryggledare nummer fyra, No Time To Chill. Nu börjar nummer två Majesty överåka dra på sig från de bakre regionerna. Ut i tredje spåret framför också nummer nio Paul November. Jag som trea på in med nummer ett Oxology Movie. Följs av sex Delete Lim, men nio Paul November är på gång ut i tredje spår liksom. Nummer 12 Majesty överåk. Men det är tre Brian Ås som är i täten när vi strax når den första kilometern. Nu kommer nio Paul November upp på utsidan och pressar ledaren. Första kilometern på 13,3. Nio Paul November utvändigt av nummer 3 Brian Ås är på väg att överta täten in i slutsvängen. 12 Majesty överåk och utmanar nu nummer 9 Paul November. De här är en bit för övriga som är nummer 3 Brian Ås som följer bakom. 9 Paul November, hårt ansatt utvändigt av nummer 12 Majesty överåk som har en knapp längs övertag. Det är 300 meter kvar och 12 Majesty överåk har övertagit ledningen från Paul November. Övriga är på behörigt avstånd just nu. Det är nummer 12 Majesty överåk som leder klart. 12 Majesty överåk har dryga 100 meter kvar till mål och V65s första avdelning är avgjord. Johnny Takter kommer att inleda V65-spelet. Han vinner överlägset tillsammans med nummer 12 Majesty överåk.